Hejsan, Tobbe här. Klantade till det precis och klockan har hunnit bli 7:45 tyvärr. Jag råkade trycka på avstängningsknappen mitt i förra inspelningen. Så det var jag om alltihop igen, men jag får göra det lite kortfattat så jag hinner med mitt eget om en liten stund. Om vi tittar på Standard & Poor's så fick vi ett gap neråt, men sen fick vi en uppgång som faktiskt tog ut hela gapet då, fram till klockan 8 ungefär. Men efter klockan 8 så kom beskedet om att den europeiska IMF-chefen då kommer att avgå. Och det fick dollarn att rusa och börsen att falla brant. Så den föll 1,9% de sista två timmarna då. Om vi då istället går över till dagsdiagrammet då, så ser vi att vi befinner oss i en allt tajtare triangelformation, konsolideringsformation här då. Och fick ett brant nedställ på slutet och en nedgång på 1,7%. Men vi ser att vi tangerar precis golvet i den här triangelformationen. Och förra tisdagen så såg vi att vi fick en brant nedgång och alla trodde att det skulle fortsätta ner. Men när golvet nåddes så kom köparna tillbaks. Och det är ingenting som säger att inte köparna kan göra det även idag. Men ju längre den här fortgår, ju större chans är det att vi får ett utbrott. Och om vi får en uppgång över den här 1280-nivån då, 1275-1280, så tror jag att även den här knäcks då, och då har vi en signal om uppgång till typ 1350 ungefär. Däremot på nedsidan då så är det 1215 jag bevakar som den viktigaste nivån då. Punkteras den, ja, då får vi signal om en nedgång ner mot den här nivån som vi testade av innan vid 1100. Om vi då tittar istället på, ska vi se så jag trycker på rätt knapp denna gången. Om vi istället tittar på OMX så kan vi se att vi fick ju den här nedgången som förväntat ner till 9,52 och sen så låg det här och testade av 9,56 ett litet tag som jag nämnde inledningsvis igår då. Och där kom köparna tillbaks och vi fick en uppgång ända upp till 970. Och sen var det lite skvalpigt och lite osäkert under i princip hela dagen. Vi testade av 9,52 ytterligare två gånger då. Och på slutet av dagen så fick vi en uppstuds som stängning vid 961. Går vi då över i dagsdiagrammet så ser vi här att de sista kursstaplarna är väldigt små. Ett tecken på osäkerhet. Och vi ser också att när vi närmar oss stödnivåerna här då. Och motståndsnivåerna så ser vi att vi får betydligt kraftfullare kursstaplar då. Och som det ser ut nu så tror jag att det är inte så långt kvar att vi får ett utbrott från den här formationen. Jag tror det laddar för det nu då. Inför dagen dock så tror jag ju att det negativa sentimentet i USA på slutet, eller den negativa stängningen rättare sagt i USA på slutet igår, kommer förmodligen att prägla inledningen i Stockholm och Europa idag på morgonen. Samtidigt så har vi ett ganska starkt stöd här nere 9,52, och skulle det vara så neråt 9,40-42 där någonstans då. Men vi har ett ganska starkt stöd här nere vid 9,52, så jag kan tänka mig att redan vid den nivån skulle kunna tänka mig att köparna faktiskt försöker sig på och komma tillbaks då. Och är det så att det lyckas så vi får en upprepning av hur det var här nere ungefär då, så kan vi nog få en ganska bra uppstuds idag, skulle jag kunna tänka mig. Fallerar det och någon av de här närmaste motståndsnivåerna håller, jag då det som vanligt, då ska vi ner och testa av här igen då. Men förutsättningarna är rätt så goda för att den här initiala öppningen nedåt inte blir så långvarig, utan att vi faktiskt kan få en liten uppskjuts där från 9,52. Titta på vad som händer idag. Shit, vad tiden går. Om vi tittar på nyhetsbyrån direkt, som är den bästa nyhetsbyrån tycker jag. Så ser vi att Elektra kommer med rapport, och när det gäller utländska så är ju Gap som kommer efter USA-börsens stängning då, eller i anslutning till det som är mest intressant idag. Assa Abloy har kapitalmarknadsdag, och därför så tycker jag att man ska parkera den aktien på avbytarbänken så länge då. Vi får arbetslöshetssiffror för förra veckan från USA. Bostadsbyggandet för oktober också intressant för sentimentet, och även konfidensfaktorn då, veckosiffra.
Och Philadelphia Fed får vi klockan 16. Det är det som händer för dagen. Och om vi då tittar på intressanta case så ser Tele 2 intressant ut, tycker jag. Dels så har vi en tangering av den här stigande stödlinjen, snart i alla fall då, en på väg mot en tangering här då. Och vi har 100 dagars glidande medelvärde här, som en liten vattendel. Vi ser att när aktien har tagit sig förbi 100 dagars medelvärde tidigare, i samband med att man har varit nere och haft ett lågt värde på stokastik, så ser vi att vi har fått ganska bra resor uppåt då. Och vi närmar oss ungefär en likadan situation. Så att om vi avvaktar och ser att vi tar ut den här nivån vid 130 kronor, så kan vi få en ganska tillförlitlig köpsignal upp mot 140 kronors nivån då. Skulle det däremot visa sig att vi punkterar den här nivån då, ja, då parkerar vi självklart aktien på avbytarbänken. Jag tittade på Betsson och SCA som kan vara intressanta, men det är lite för skakigt sentiment för tillfället för att ta dem, tycker jag då. Så att det känns bättre med lite defensiva aktier med hög direktavkastning och låg skuldsättning då, som är lite tryggare när det är shaky som just nu. Nu måste jag ta och gå över och planera mitt eget. Ha det bra så länge, vi hörs imorgon. Tack, hej!